Maria Andersson. Berätta, vad gör vi här idag? Vi har kört Orange Day MC-kortege idag för att visa vårt motstånd mot våld mot kvinnor och flickor. Var kommer det här initiativet ifrån? Alltså, själva Orange Day är Young Women's globala kampanj och det myntades av Ban Ki-moon, förra FNs generalsekreterare från början. Orange Day MC tog jag initiativet till för 2 år sedan, så vi genomförde den första kortegen förra året och den andra nu i år. Jag har fått frågan ibland varför jag stöttar Orange Day. Vilken jävla fråga. Det är väl ganska självklart. Så tror jag de flesta här, alla dess killar om jag vänder mig till er, har hört uttrycket: du sparkar som en tjej när du spelar fotboll. Du skjuter pucken som en kärring när man har blivit lite äldre. I min värld så legaliserar det då se ner på kvinnor och tjejer. För varför skulle då en tjej skjuta sämre i fotboll eller hockey? Så varför kör vi och varför accepterar vi sådana uttryck idag? Alltså för fan, vi lever på 2000-talet. Min enda önskan nu och här, älska mig för den jag är. Hörrni, visste ni att 1 av 3 kvinnor i världen har utsatts för fysiskt eller sexuellt våld under sin livstid? Våld mot kvinnor och flickor är ett folkhälsoproblem, en global pandemi, en allvarlig kränkning av mänskliga rättigheter. Jag är ifrån Norrköping och har samarbetat med Young Women Nationell Kommitté i Sverige i lite mer än 4 år. Och kände när jag drog igång Orange Day MC-kortege här att nej, nu ska jag hem och sen gör jag skillnad i min egen stad. Och så börjar vi där och går utåt i Sverige, i världen. Så att den här staden har verkligen gjort skillnad, det kan jag säga. Hur märker man av det, att det gör skillnad? Alla vet om det. Företag hör av sig och vill bli utbildade. Skolor ringer och vill ha utbildning till sina elever och de börjar jobba med det i projekt i skolan. Någonting som är jätteviktigt, att lära sig värdegrunder, kärlek och respekt för varandra. Hur tar vi det vidare härifrån? Jag känner lite grann att bikerskulturen är väldigt mansdominerad och det är lite därav jag har valt att jobba med det här. Sen är det ju oerhört roligt att åka motorcykel också. Nu lägger jag över stafettpinnen egentligen till männen så att de kan ta den här vidare, börja prata med varann, visa att man är emot, säga nej när någon begår övergrepp och våga agera. Och hur ska vi följa upp det här nästa år? Kommer det att bli en ny kortege nästa år? Det går inte att stoppa det här nu. Det har börjat rulla och nu ska vi fortsätta rulla och förhoppningen är att vi ska ta det här vidare i världen. Och jag tror att på sikt kan det här göra en enorm skillnad, både synlighet och ekonomiskt för den här kampanjen Orange Day. Jättebra, lycka till! Tack så mycket! För det vi gjorde förra året den 25 maj satte någonting i rullning som vi inte visste vart det skulle ta vägen. Och jag är fullständigt övertygad om att det vi har startat med Orange Day MC kommer ge avtryck många år framöver.